Jag heter Annika Gårdsson. För drygt 6 år sedan så drabbades jag av en hjärnblödning. Ja, man trodde väl egentligen inte att jag skulle överleva. Men det gjorde jag, och här är jag idag. Den första tiden, då tyckte jag inte att mitt liv var värt att leva egentligen. Sen så vände jag väl på något vis. Mina barn ska inte vara utan en mamma och min man ska inte vara utan sin fru. Vi vill liksom att det kan vara glädje och positivt, även om det är en tråkig situation. Kan jag göra något, då vill jag kunna vara med och påverka. Då blir det lite bättre värld kanske.